Välkommen tillbaka. Jag skulle gå igenom några av de exempel som finns i er bok. Så här är de. Jag kan börja med 1124 då. 1124 som finns i er bok. Vad säger den? Faktorisera. X upphöjt till 3. Och därmed 3x upphöjt till 2. Och därmed 7x. Så vi bryter ut. Så har vi x multiplicerar med x multiplicerar med x. Och den här är 3 multiplicerar med x multiplicerar med x. Och den här har vi negativ 7 multiplicerar med x. Som ni ser, vi har x på alla. Och det är den som går utanför parentes. Och sen vi har parentes där. Den som är kvar i första termen så har vi x upphöjt till 2. Den som är kvar i andra termen är 3x. Den som är kvar i sista termen är bara negativ 7. Kom ihåg att jag använder ingen tecken när det är bara positiv. När det är plus. Ska vi prova 1125? Vad säger den? Faktorisera. Vi har a. Var 16 minus x upphöjt till 2. Kom ihåg att det är skillnaden mellan två kvadrater. 16 kan man skriva 4 upphöjt till 2 och x upphöjt till 2 naturligtvis. När vi har sådana kvadraten av två faktorer så kan vi här tror jag, här är gjort. När vi har kvadraten av två faktorer. Förlåt. Skillnaden av två kvadrater. Då har vi konjugata som är faktorer. Då tar vi det också. Då har jag 2 minus x. Eller plus x först om ni vill. 2 minus x. Så är det. Så har vi. Skillnaden mellan två kvadrater har vi konjugat som är faktorer. Därför om vi multiplicerar 2 multiplicerar med 2 så får vi det ska vara 4 där. Det var inte meningen. Fyra där. Därför det var 16. Ja. 4 där. 4 multiplicerar med 4 är 16. Och sen x multiplicerar med negativ x blir negativ x upphöjt till 2. Titta på b. Vi har 9 x upphöjt till 2. Så tar jag med 25. Det är exakt samma den här. Det är konjugatregel också. Regeln som gäller. Så har vi 3 upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Så tar jag här med 5 upphöjt till 2. Så ser du att det är en skillnaden av 2 kvadrater. Så blir det så här. 3x. Addera med 5. Sen 3x. Så det här med 5. Så. Och på andra sidan där nu då. Vad som finns där. Faktoriserande då. 1126. Ska jag titta. En annan färg. 1126. Faktorisera. Där a. X upphöjt till 2 plus 8x plus 16. 16 där är 4 gånger 4. Det är en kvadrat. Här också är x gånger x. Här. Om jag kan hitta 2 gånger x gånger 4. Då har jag en kvadrat. Det är samma kvadreringsregel ska jag tänka. 2 gånger 4 är 8. Ja, det är jättebra. Så det är redan x är där med 4 i kvadrat. Så blir det. Därför att x gånger x upphöjt till 2 är x. 2 gånger 4x är 8x. Det är jättebra. Och sen 4 upphöjt till 2 är 16. Enligt kvadreringsregeln.
B. Jag ser den. X upphöjt till 2 minus 6x adderar med 9. Ska vi titta igen. Den här är 3 och 3, det är en kvadrat. Och det här är x och x. Om vi kan hitta negativ 2, så är det därför är det minus där. Och sen har vi x och multiplicerar med 3. Om jag får den, ja, det jag fick det, därför det blir minus 6x. Så har jag redan kvadreringsregeln som jag ska tänka, så har jag x minus 3 i parentes i kvadrat. Kom ihåg det. Kvadreringsregeln. C. Vi ser en 5 x upphöjt till 2 adderar med 20x adderar med 20. Och här, om det är inte är kvadrat där, det är inte kvadrat. Så det går inte att använda de kvadreringsreglerna. Motsatsen till kvadreringsreglerna som vi har lärt oss. Men om jag gör så här kanske, jag bryter ut dem. Så får jag 5 gånger x, så har jag också 5 multiplicerat med 4 multiplicerat med x. Och här är det 5 multiplicerat med 4. Nu ser jag att jag har 5 som är gemensam faktor. Så har jag 5 i parentesen, utanför parentesen. Den som är kvar är x upphöjt till 2, addera med 4x, addera med 4. Nu kanske den här är en kvadrat, det här är också en kvadrat. Så om jag hittar 2 multiplicerat med 2x där, därför att den här är x gånger x, den här är 2 gånger 2. Så jag kan hitta den här som 2 multiplicerat med 2x, därför att jag har x där. Och det gjorde jag, så jag kan göra så här nu. X adderar med 2. Parentes i kvadrat. Och det här är min. Min faktor då. Mina faktorer till och med. Därför jag har två faktorer, tre till och med. Ja, så gemensam faktor, kvadreringsreglerna, motsats till kvadreringsreglerna och sedan konjugatregeln. Ni måste tänka på dem när ni ska faktorisera. I nästa video så går jag igenom 1127 till 1140. Vi ses då.